Hallå. Hej. Hej. Vem har vi här? Robert Wahlsten heter jag. Vad tänker du sjunga för oss idag då? Rumba i Engelska parken. Okej. Robert Törnqvist. Kör hårt. Ja. Ja. Vi dansar rumba i Engelska parken. Vi har planterat en kaktus på marken. En liten palm från den blomsteraffär. Den ställer vi där i Engelska parken. Vi köper 5 eller 6 astrakaner och målar om dem till gula bananer. Och dekorerar för 3-4 kronor med äkta meloner i Engelska parken. Sen blir det rumba hela natta. Och den som tycker om att skratta, ha ha ha, får gärna komma och titta om man kan hitta till Engelska parken. Det ligger alldeles i kröken. Kom, jag ska visa lilla fröken. Och så tar vi lite hachichibumba, hachichibumba, hachichibumba. Och mamma mia, nu sprack min kjol. Och mamma mia ifrån i fjol. Så det gör väl ingenting, nej det gör väl ingenting. Nu ska vi måla mustascher på läppen. Och vi har fått stora Mexiko-knäppen. Det börjar rycka, ömsom i knäna, ömsom i bena, men mest i det ena. Och därför blir det lite konstigt i dansen. Man får så svårt för att hålla balansen. Och blandar ihop både rumba och vals, men det gör inget alls i Engelska parken. Man blir så väldigt dyr i bollen, men det spelar ingen rollen. Ja, så tar vi lite hachichibumba, hachichibumba, aj vilken rumba. Men ni kan dansa båda hållen, så blir det mindre dyr i bollen. Ja, så tar vi lite hachichibumba, hachichibumba, aj vilken rumba. Och mamma mia, nu sprack min rock. Och mamma mia, ni är för tjock. Så det gör väl ingenting, nej det gör väl ingenting. Nu har vi dansat i Engelska parken. Ken. Vi har planterat en kaktus på marken. En liten palm från en blomsteraffär. Och så ställde vi där i Engelska parken. Hjälp! Ja! Vilken underhållning! Jag tänker på Sällskapsresan. Är det inte där också någon riktigt bra Mjölby-dialekt? Ja. Nej, men alltså, att du kan komma ihåg all den texten, det är jag... Ja, det var inte riktigt slut idag. Nej, men det var avbröt honom. Ta sista där. Ska fortsätta? Ja, okej. Kör. Hjälp! Aj. Här kommer tanten från blomsteraffären. Vi har visst inte betalat det där än. Och det ser inte ut som att de prutar. Bäst att vi slutar kusta från Engelska parken. Bäst att vi slutar, bäst att vi kutar från Engelska parken. Okej, nu så. Det har ju lite med att du kände att du hade inte gjort klart. Det var inte liksom avslutat. Och då blir det aldrig bra. Liksom. Nej. Utan man gör klart. Rätt ska vara rätt. Jag fattar. Ja, men det är skitbra. Då ska vi se här. Det här är ju... En jätteskärmig kille, ja. Ska jag säga. Du är jättegullig, Robert. Lite fel åtval, lite fel år. Fortsätt som sagt. Ja. Tack ska du ha. Tack ska du ha, Robert. Hej. Hej då, Robert.